Det är inte klokt det här med Vera. Vi skulle ju träffas i eftermiddag. Ja, vi brukar ju träffas några gånger i veckan, jag och Vera. Ja, Vera har inga egna barn och min pappa och Vera är kusiner. Ja, min mamma gick ju bort för 10 år sedan och sen dess har min och Veras kontakt blivit lite intensivare. För mig har det varit väldigt viktigt med en kvinnlig förebild, det har jag behövt. Dessutom är Vera och jag ganska lika. Ja, förutom det här med pengarna förstås. Jag är ju fattig som en kyrkråtta. Se här bara. Ja. Men i likhet med Vera så har jag inga barn. Och jag lever själv. Och sen så vurmar jag för de svaga i samhället också. Men det ligger i släkten, det gör det. Ja, Vera berättade för mig förra veckan att hon hade planer på att åka till Afrika. Och jag hade ju naturligtvis gärna följt med om jag hade haft råd. Jag är ju halvtidssjukskriven från mitt arbete som lokalvårdare på lasarettet här uppe. Men jag har haft sådana otroliga problem med diskbråck. Ni kan inte ana vilka djävulska smärtor jag har haft. Men Vera hon insisterade på att jag skulle följa med till Afrika så jag sa ja till sist. Och nu blir det ingen resa och jag som hade sett fram så mycket mot denna resan. Vera och jag skulle gå ner på stan idag och boka biljetter på resebolaget. Vera har en bekant som har känningar inom resebranschen. Han skulle också följa med faktiskt. Han heter Hans Gösta. Jag träffade honom på stan igår. Ni kan väl inte mena att någon har velat döda Vera med vilja? Det vägrar jag att tro på. Ingen vill henne något illa. Jag ringde henne igår på den telefonen där faktiskt. Jag fick inget svar. Tänk om jag kanske hade gått dit och hade jag kunnat stoppa mördaren. Vem vet? Usch vad hemskt. Och folk kommer ju tro att jag kommer bli lättad eftersom stora delar av Veras förmögenhet kommer att tillfalla mig. Men jag ska säga er att det är inte lätt att förlora 2 mödrar inom loppet av 10 år. Jag hade ju ingen annan än Vera. Vem ska jag nu vända mig till i denna fruktansvärt grymma och kalla värld?